Detta är en instruktionsfilm om hur du använder svarven i trämetallslöjden. Vi börjar och går igenom själva svarven, hur den startar och hur den fungerar. För att kunna lyfta huven, eller skyddet här, så måste jag trycka på spaken som finns under till, hålla in den spaken och på så vis kan jag höja och sänka det här skyddet. När svarven startas så ska skyddet vara i lägsta läget. Annars startar inte svarven. Men efterhand när du väl har fått igång maskinen, då kan du höja skyddet en aning så att du lättare kommer åt. Det andra skyddet vid sidan om här är inte kopplat till brytaren på samma vis. Så det kan vara öppet. I vissa fall behöver jag ha hela det här skyddet öppet för att kunna komma åt och arbeta här inifrån. För att starta svarven så börjar jag med att fälla ner mina skydd. På baksidan finns det en ljusknapp som gör att jag får ljus inne i. Då vrider jag om den så jag ser vad jag håller på med. Därefter, när skydden är nere, så trycker jag, eller vrider jag på brytaren här. Då klickar det till här inuti. Det innebär att jag nu har fått ström till maskinen. För att kunna starta maskinen nu så trycker jag på knappen här nere. Och sen vrider jag av vredet. Antingen vrider jag den åt vänster eller åt höger, vilket innebär olika varvtal. Så kör vi. När jag då stänger tillbaka den, drar ut handtaget och vrider. När jag nu öppnar luckan här, då slår jag ifrån en brytare. Och ni hörde klick-ljudet här. När jag nu stänger igen så kan jag inte starta svarven igen. Då måste jag alltså börja om och vrida på nyckeln för att ge en ny ström. Därför som denna brytaren är kopplad till huvudströmmen här. Nu, samma sak igen. När man spänner fast biten i spindeln så kan man använda olika verktyg. Det vanligaste är att vi använder den här spindelkrysset. Där vi då har sågat in ett kryss i träet, en bit. Och det krysset slår vi fast här emot verktyget. Denna biten är en krona och den bara trycker man in i hålet så här, så kommer den att fästas där inuti. Och när man då spänner fast så sitter den i berget. Ett annat sätt att montera biten är att använda sig av en trebackshook. Den skruvar man fast här och då kan man då spänna fast bitarna här inuti istället med hjälp av en större hooknyckel. När man monterar fast en sådan, då håller jag fast med detta här verktyget i själva spindeln och sen skruvar jag fast den stora trebackshooken. När jag spänner fast ett arbetsstycke här i så använder jag mig av en liten hooknyckel där jag sätter här i och sen snurrar jag då så här för att öppna och stänga hooken. Nu är det ju förstås jätteviktigt att denna sjuknyckeln aldrig får lov att sitta i här när man startar svarven, för då far den iväg och blir som en riktig projektil. Så den måste man alltid ta loss. Den andra sjuken vi har är denna fyrbacksjuken. Och den har vi också en annan nyckel på. Den ser ut så här. Och denna här kan jag använda både för att spänna fast en bit i ett hål, till exempel om jag ska svarva en skål kan det vara bra. Eller så kan jag spänna fast bitar som kanske inte är helt runda här inuti. Och det är en väldigt bra och allsidig sjuk det här också. På samma vis som trebacksjuken monteras den genom att skruvas fast här emot. Ytterligare ett sätt är att använda sig av planskivor. Och i detta fallet så är det en metallskiva där vi har skruvat på en träplatta. Och sen så sitter här en bit papper och då limmar jag fast min träkloss med papper emellan här emot. Det är ett jättebra sätt om man till exempel ska svarva en skål. Då kan jag bara skruva denna direkt på spindeln här. Och sen på så vis så sitter biten redan fixerad så kan jag svarva min skål härifrån. Innan vi kan börja svarva så måste vi förbereda arbetsstycket som vi ska jobba i. Spänner jag fast min bit i huvudböcken och med hjälp av en tändare och en linjal så drar jag en linje från hörna till hörna. Hörna till hörna.
för att så vis både få ut centrum där jag ska fästa dubben och också ha en stödlinje för hur jag ska såga. Därefter så tar jag en såg och jag föredrar fogsvansarna som ger ett lite bredare snitt, det är lättare att få biten att sitta fast i. Och sen sågar jag här i. Och när jag börjar såga så sätter jag min tumme som stöd och jag drar tre tag mot mig först. Köra ett par gånger så och få ett grundspår. Skulle jag däremot börja så här så är det rätt stor risk att tänderna tar tag och så börjar sågen hoppa fram och tillbaka, speciellt när jag sågar enträt. När jag har fått ett litet grundspår här så börjar jag såga. Så här, så att jag kommer ner ungefär 5 mm brukar vara bra. Och sen får jag göra det samma från andra änden. Så att jag nu har fått ett kryss här som gör att jag kan sätta in dubben här inuti. Så jag likadant på andra änden och jag behöver inte i detta fallet såga, utan det räcker att jag sågar ena änden. Men jag måste rita ut krysset så jag vet var jag ska sätta dubben. Ifall att jag har ett mindre arbetsstycke upp till ungefär 5 cm i fyrkant, då behöver jag inte förbereda materialet mer än så här. Men har jag en större arbetsstycke som detta här så måste jag hyvla av kanterna. Annars så kommer det till att hugga lite för mycket för mig när jag svärvar. Och dessutom måste jag ha anhållet alldeles för långt ifrån biten, vilket gör det lite osäkert. Här gör jag så att jag spänner fast arbetsstycket i bänken med hjälp av bänkhakarna. Så att det står på hög kant så här. Och sen använder jag en brubank. Och sen hyvlar jag arbetsstycket åtkantigt. Då ska vi då spänna fast arbetsstycket. Och då börjar jag med sidan jag har fäst ett kryss i och passar in den emot svärdkrysset här. Sen tar jag en träklubba och sen slår jag i andra änden. Därefter tar jag och skjuter fram dubbdockan och spänner fast den och skruvar in dubbdockan, den sista biten, och spänner åt här så att biten sitter fixerad, och sen spänner jag skruven här. Därefter ska jag flytta det anhållet jag har här och då börjar jag rotera denna så att jag hela tiden ser. Du får inte slå emot på detta viset för då kan det bli farligt, utan då känner jag så att jag sitter en bit utanför. Känner jag åt anhållet. Om jag nu ska skrubbsvarva den här, då behöver jag sänka anhållet så att mitt verktyg ligger mitt på biten. Då lossar jag skruven här. Drar ner anhållet. Så att jag ser att jag ligger mitt på biten, vilket jag gör där ungefär. Sen spänner jag åt igen. Ja, då är väl kanske redo att svärva nu. Nej, inte riktigt ännu. Jag måste ha skyddsutrustning. Du ska alltid använda skyddsglasögon. Eftersom det ibland kan fara jättemycket spånor och liknande så blir du... Dina armar blir fulla av spånor, och har du en fin kanske stickad tröja eller liknande på dig så blir det svårt att plocka bort alla de här spånorna. Därför sätter vi på oss en svarvrock, och en svarvrock som du ser, den sätter man på sig åt fel håll så att det inte finns någon öppning in här, utan den går in bakom sig. Sen får man be någon om hjälp bakifrån kanske att spänna fast den. Ofta sitter den bara med kargoband. Det är också så att en svärvrock har muddar här, så den drar om händerna så att det inte hänger löst tyg ner som kan fastna i svärven.
Det är också fullständigt förbjudet att ha handskar på sig när man svarvar. Det är ett roterande verktyg som är enormt starkt, och skulle din handske fastna inne i sjuken på något sätt, då slits du med in och skadar dig jättemycket. Så vid alla roterande verktyg är det helt förbjudet att använda någon form av flyshandska. Ja, då tittar vi. Innan jag fäller ner skyddet så ska vi tänka på vad vi ska ha. Jag ska ha händerna här med alla fingrarna på ovansidan, ett bra grepp här så att jag har ett bra stöd mot anhållet när jag står och arbetar. Arbetsstycket ska gå och rotera. Ja. Och jag ska också avsluta det här med att rycka i alla grejerna på detta viset. För då märker jag ifall att jag har glömt. Om jag har glömt spänna fast detta och jag rycker här, då märker jag det. Så att ingenting händer. Spänner vi fast det här igen. Så jag avslutar genom att göra så här. Nu har jag känt på svärven, allting sitter fast. Då fäller jag ner skyddet och startar först hela vägen ner, trycker på, eller vrider på knappen, trycker här och sen kan jag starta. Nu ska vi börja att skära den här runt. Nu kan jag höja ut skyddet och sen så går jag in här. Det första jag ska göra det är alltså att svärva bort kanterna här så jag får denna rund. Det jag gjorde nu det var att jag jobbade med skrubbstålet och ytan här blir då lite rivig. Jag kan också svärva arbetsstycket runt med hjälp av skålskölpen. I så fall behöver jag höja anhållet något så jag ligger lite högre upp. Ja. Jag kollar fortfarande så att den går runt. Och då sätter jag i skålskölpen snett så här. Jag går inte in som jag gör vid skrubbstålet utan jag vrider det i sidled. Och sen jobbar jag så här. Och man ser om man har rätt vinkel genom att jag faktiskt kan skära bort en hyvelspåna så här. Det kan vara ett rätt så bra sätt. Och kolla ifall man har rätt vinkel. Kan jag det, då kan jag fortsätta. Då kan jag göra likadant fast med roterande ytor. Och då skär jag bort ytorna här. Så, vi testar. Man ser att man skär när man får små hyvelspånor ifrån verktyget. Då har man inte skrapat bort materialet, då har man skurit bort materialet.